Om jag får komma med ett förslag så är det att vi fokuserar våra inledande anfall på tätfordonen oavsett. Shooter är klar för att taxa. Vision klar för att taxa. Skriv är klar för att taxa. Finn är klar för att taxa. Var det Skipper eller Skippy? Jag kommer inte ihåg. Skippy. Jordnötssmörmannen. Pang, pang! Precis. Jag tycker det luktar lite humbrol där borta. Jag vet inte vad du pratar om. Det var inte dig som jag pikade med den. Nej. Humbrol och Airfix går ihop som hand i hand. Eller hur? Jag har haft humbrol på 100 år. Det är det som är skämtet. Så är det ettan som taxar där. Eller är det en impostor? Det står en liten siffra på fenan. Jag vet, jag bråkar med dig. Det var bara ett tag sedan som jag gjorde det här. Ah, fel knapp, så. Ah, ja. Jag var liksom bara, fan! Ja, jag tänkte samma sak, bara liksom, nu har det kraschat. Och sen så var det bara, oh wait, den där symbolen uppe i hörnet, det var väl det jag liksom ville ha extra albedon eller någonting sånt. Fyran tack. Kör du bekräftar bränsle, 1400 kilo. Sjöan, tacksam. Mm. Ja. Ni har väl lärt er rumänska nu så ni kan kommunicera om ni blir utrutade. Det spelar ingen roll, vi har ingen helikopter startklar. Nej, det har vi inte. Men det finns räddningsbåtar utanför Bandar Länge. Airfix, din luftbron ser ut där, bara så du vet det. Det är uppfattat. Två i position. Tre på strå. Fyra snart. Och som sagt, ge framförvarande plan kanske 5 sekunder och rulla för att det blir enormt mycket turbulens bakom oss. Du står vänster av vision, eller hur? Ja, jag står vänster. Jag står lite kort om dig så har vi lite utrymme. Fyran i position. Jag gör så att efter start så går jag ut åt vänster och kurvar tills alla är samlade. Det är uppfattat. Pia-flickan, om vi kraschar, då kommer en del av guldet antagligen försvinna. Förutsatt att vi inte spränger allt guld. Den rullar. Rulla.
Sjöan rullar. Tvåan i luften. Jag roterar. Sjöan roterar. Och ettan börjar kurva. Två kriterier. Ja. Ja. Och visuellt på tre plan, fyra plan framför mig. Tre plan. Någon fler. Jag har tally på fyra stycken fordon, pansarfordon. Kan det vara våra? Lilla by. Ja, visst tänker det. Vänta, jag har fordon alldeles vid byn här. Jag har fyra fordon vid byn, men vi misstänker att de är friendly, så jag kan gå ner och ta närmare titt. Ja, det är mer än fyra. Det här är ju en, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okej, på så gång. Alldeles vid kusten här, ja. Uppfattat. Det är söder om. Ja, det är vid kusten. Det är ungefär 120 grader. Jag går in och tar en koll på de fyra fordonen vid byn oavsett, så att vi vet vad de är för någonting. Men jag kommer inte skjuta, utan jag kommer bara gå in och ta en identifikationstitt. Är det fix att ta en titt på den långa konvojen? Shurer bekräftar att lilla konvojen, fyra fordon, är LAV-25. Jag säger det igen. Fyra fordon som passerar byn är LAV-25, antagligen egen trupp. Vi har nog konvojen här, tror jag. Den större. De öppnar eld där, ja. Okej. Eldtillstånd? Yes. Samma råd som anfallet vid lägret ges av vapenofficer. En kapsel i taget. Civiltrafik finns också. Se upp. Ja, kolla innan det skjuter. Jag ser... Minst 100 000 kronor står i lågor. Kanske 150 000. Hela fort nog står i lågor. Hoppas hela skiten brinner upp. Eller inte. Nu är de i alla fall parkerade, så nu kan vi ju avvakta. Jag har fattat. Tjurer avvaktar dem i alla fall. Skip avvakta. Se till att hålla er utom fiendens skotthåll medan ni avvaktar. Jag ligger... Men det är alltså strax innan den andra byn, så att säga. Svar ja. Om du fortsätter vägen upp längs med kusten, finns det en lite större by med gräsplättar och lite vad som ser ut som två förorter. Där är ditt mål. Ja, det är precis jag är på väg mot också. Jag skjuter dem också. Så länge de står stilla så behöver vi inte bekämpa dem. Utan vi behöver bara köpa tid åt... LAV-25-erna, precis. Jag känner att jag måste försvara mig mot den där som skjuter jag bara. Ja, det går igen. Oj, nu blir Buffin också beskjuten. Som sagt, lägger på lite lägger på högre höjd. Ta höjd grabbar. Ja. Har visual på Airfix. Och glöm inte att dra av lite på gasen ifall vi blir kvar här ett tag.
Shurer har, tror jag har koll på egna fordon. De har passerat den andra byn. De närmar sig rätt fort. Ja, jag ser det. De är en halv kilometer söder om byn nu. Jag har uppfattat. Jag ska ju se vänliga fordon också. Fråga. Finns det några av fordonen på marken som kan utgöra ett hot mot LAV-25-orna? Jag såg en BMP-1. Fast det, BMP-1-orna har väl... Nej, de har 73mm kanon, men det borde... De har 83 staggar. Okej. Okay. Det är ju lite så här illa. Fordonen rör sig. Nu börjar de röra på sig igen. Shooter går in. Han finner också går in. Ja, de skjuter dem på mig. Vi kan inte alla gå in samtidigt. Nej. Inte lastbilarna. Puffin avbryter. Shuro kommer in rakt bakom konvojen och anfaller rörliga fordon. Fokusera på eskort. Jag avbryter. Shuro in hot. Ettan, vad sa du om lastbilarna? Skjut inte lastbilen. Konvojen rullar igen. Uppfattat. Eventuella träffar på... Vi får ju 50 papp för varje lastbil som... Jag har en... Jag har två pansarfordon i... Nej, vänta, de där ser ut som lastbilar. Jag går på täten. Jag har två... En BTR. Där, ja. Och en BMP i front. Sen en Jeep och vad som ser ut att vara en BRDM i kön. Okay. Jag har fattat. Shooter har avslutat anfall. Ni kan gå in. Jag tror inte jag fick några mer verkningsfulla träffar, men... Håll utkik efter fientlig eld. Jag ligger i läge och går på kön, märker jag. Så jag tar pansarfordonet i kön. Puffen är på väg in mot kön också just nu. Jag kommer in mot fordonet som precis sköt. Kommer in ut mot havet. Uppfattat. Om vi ska utbyta skott, min gode herre, då har jag lite större kaliber på kanonerna. Fordon i brand, pansarfordon i brand. Bra, och nu sprider de sig igen. Bra. Och det ger våra trupper en chans att komma i kapp. Dessutom är den tyngre skotten i kön numera inte ett problem heller. Låter jättebra. Dessvärre innebär det att lastbilarna hamnar i skottlinjen, men jag tror varken skurkarna eller Friendlies verkligen vill att lastbilarna förstörs. Båda vill ju ha det som ligger i dem. Som sagt, ta höjd om ni tar eld. Det är inte värt att bråka om saken. Shooter bekräftar BRDM2 nedkämpat. Skipper gå in innanför landet. Puffin kommer in från öster. Är du på väg in Skipper nu? Avbryter. Saken är den att så länge det finns mål där som vi inte vill förstöra, så är det inte nödvändigt att anfalla målen medan de är i form av, medan det finns risk att vi förstör lastbilarna. Nej, precis. Och jag det tar emot att säga det här, därför att jag en gång i tiden är jag precis den person som skulle dykt in och skjutit oavsett. Det finns en anledning till att jag fick mitt callsign. Så att ni vet att det är erfarenheten som talar här. Vi kör också på Friendly där de kommer snart till första kröken på vägarna. Yes. Svänger upp mot kolonnen. Så, och det är därför vi är noga med att försöka att slå ut så mycket av eskorten som möjligt, men ingenting annat. Har vi någon bekräftad eskort kvar?
Ja, åtminstone ett pansarfordon i täten. Men kön verkar ha inte längre ha någon pansar närvaro kvar. Ja, jag ser en BTR och en BMP i front. Ja, skjuter den på mig här. Ja, ta höjd. Ja då, jag är högt. Finns ingen anledning att... Nej. Okej. De närmar sig snabbt nu, eller av erna. Det är bra det. De rör sig, fordonen rör sig. Egentliga fordon rör sig. Shooter ligger i läge för att gå in mot mot täten. Jag borde kunna göra det innan konvojen har formerat sig och därmed inte riskera. Vänta. Ja, jag går in mot pansarfordon i täten. Uppfattat. Se till när du är ute. Shooter är klar. Shooter avbryter. Jag tror att de svänger ut mot... Bekräftat, de svänger av igen. Jag uppfattat. Ett pansarfordon. Ett pansarfordon satt i brand. Jag går in mot täten. Ska jag se om det... Du behöver inte anfalla nu. Okej. I och för sig, jag tror att pansarfordonet... Ett av pansarfordonen står väldigt avsides annars. Jag är slut på skott. Avfyrar alla dina raketkapslar? Nu exploderar de nere. Ja, jag tror det var pansarfordonet jag träffade. Ett pansarfordon står väldigt avsides. Jag tänker, är det okej om jag chansar på ettan? Alltså det står... vad ska vi skjuta på om de börjar röra på sig igen, va? Sant. Jag avvaktar. Står han långt fram, han som står ensam där? Han står långt till sidan. Men som okay. Men Airfix har rätt. Vi behöver pansarfordonen för att... skjuta på, precis. Precis, så att... Då stoppar konvojen. Jag bara glider runt. Vi vill inte riskera närträffar, även om jag själv misstänker att bränderna här inte riktigt är smälta guldtemperaturer. Det är ju vårt guld jag bryr mig om. Mm-hmm. Våra pengar. Ja. Såg ni inte det? Vi får ju bonus. Ja. Rätt fet bonus dessutom. Fast jag håller med Shooter där. Vi får 50 papp per lastbil. De får flera miljoner. Ja, men det var ju inte vårt guld till att börja med. Så att, har vi svält på en av oss, jag vet inte vem. Det är nog, jag flyger över lite här nu med. Okej då. Avbryter lite här nu så inte... Ja, de bara några 100 meter tills de kommer ut på... Få skjuten i onödan. Där ser jag någon. Varför är ni nere på 960 på bensin eller på bränsle? Flygfotogen, om jag får be. Flygfotogen, ja då, jag har dragit igen lite. Kör du ner på 1000 kilo. Och jag är okej. Skip är på 1030. Jag tror att vi klarar oss med 100 kilo om man ska hem. Ja, 993. Vakter, vakter! De smiter med allt mitt guld! Tack Pia flickan, det var den referensen vi behövde igen. De rör på sig. Uppfattat. De hörde mig. Det var verkligen det de gjorde också. Jag fortsätter i holding pattern så kan ni försöka gå in mot tätfordonet. Det borde bara finnas ett pansar. Det mindre fordonet i täten borde vara fientligt pansarfordon. Jag går mot pansarfordonet. Jag kommer högt. Jag ska också... Ja. Sista fordonet
en lastbil, så var noga med att bara skjuta om ni kan verifiera målet i det här fallet. Det är uppfattat. Se bara ett pansarfordon, det är fronten. Nej, det är inte sant. Skjut ut dig. Om du kan så kan du alltid nödlanda på banda länge, men... Vi ska se, jag tror att... Hur illa träffar det då? Brinner jag väldigt mycket. Jag ska se, vänta. Stig, ta höjd medan du kan. Så mycket som möjligt. Skippy går in från... Var försiktig, pansarfordonet och lastbilarna är väldigt nära nu. Ja. Uppfattat. Jag går tillbaka till Kirsch. Gör så. Okej. Okay. Bandalänge är bara några 100 meter bort, men typ... Pansarfordonen, egna pansarfordon närmar sig konvojen. Om vi saktar in konvojen nu, så borde vi ha en chans. Shuro går in. Se till när du är ute. Skip är ute. Shooter hot. Varför kommer från öster, men jag avbryter dem. Jag tänker försöka missa här faktiskt. Shooter tror jag fick in träffar i målet. Men då... Yes, de stannar! De stannar! Bra jobbat. Avbryter. Oklart dock om de verkar svänga av. De har stannat men inte svängt av. Så jag tror inte tätfordonet tog några allvarligare skador dock. Vision, hur går det för dig? Är du fortfarande flygande? Ja, jag måste tyvärr. Det här får jag ta ur egen ficka. Jag måste nog dumpa lasten. Alltså. De rör sig igen. Jag fixar på väg in. Bättre som sagt, bara tätfordonet. Om du kan. Uppfattat. Ja. Wow, det där var väldigt nära marken du. Yes. De svänger av. Jag siktade på en gas där i kön. Det hjälpte ju. Även om jag inte fick honom. Friendly är i höjd med storstan nu. Det är gott. Det är nu vi får hålla utkik och se om fienden har andra överraskningar på G också. Fina avbryter där. Shooter dumpar sista raketerna i nuvarande kapsel och byter kapsel. Det var bara två stycken så. Shooter byter till yttre kapsel och trimmar dem. Jag brukar bara trycka på nästa knapp så att säga, så blir det fyra raketer i ett par omgångar. Det gör ju inget. Okay. Lycka till, Vision. Friendlies är förbi. Ja, Friendlies är jättenära nu. Jag låter upp. Vad gör vi om Friendlies skjuter lastbilarna och skyller på oss? Nej, då kallas det att de är genomsökta, så att då är det okej. Okej. Okay. Rollspelstekniskt så skjuter de inte sönder lastbilarna. Sen att det inte går att styra i spelet, det är en helt annan femma. Okej, okay, jag förstår. Förutom att vingarna är helt utbrända snart så... Går det bra? Ja, det går bra, precis. Testa om kan reparera. Fordonen borde vara inom eldtillstånd snart. Är det någon som har läge på BMP-1? Var jag? Jag tror att jag har det. Jag kan gå in mot den och se om jag inte kan punktmarkera den. För just nu, jag ligger i läge att göra det dessutom. Ja, men yes, kör den. Shooter har den. Kolla vart mina raketer landar. Några... Jag tänkte att jag tömmer hela kapseln på den jäveln så skapar vi lite dålig stämning hos honom. Dessvärre så verkar det inte ha hjälpt så mycket. Han skjuter fortfarande. Shuro slår över till sista kapseln. Jag går ut över havet, sen kommer jag in och så tar jag honom. Puffin kommer in. Skip, du går in nu längs med vägen.
Okay. Så länge ni vet vart han finns. LA-25-orna. Stopp, stopp, stopp. Oj. Oj, oj, oj. Woho. Jaha, det finns en patrull. Okej. Okay. Nej, det där var en bugg. Okej. Okay. Det skulle kommit långt innan, antar jag. Förmodligen. Skip, du går ut. Åt sjön. Shooter bekräftar att VMP-1 står i brand. Där kom den. There's no gold. We've been had. Oh, fanken. Okej, nu skjuter den sönder. Kom ihåg att jag spara utgångspunkt från bandar en längd. Alltså längre bort mot kusten. Ja, man får väl börja där och så gå i och med att de skulle till flygplatsen. Okej, jag försöker att reparera och ladda om och tanka. Ja. Disregard de där andra budskapen, för att tydligen har vi av någon anledning så triggades den delen redan. Men, nu får vi åka och leta efter den andra konvojen. Är det längre upp mot kusten då? Längre upp mot flygplatsen till. Ja, vi kan ju börja från flygplatsen och sen gå. De är uppenbarligen inte längs den här vägen, för jag spanar här och det Shooter passerar på andra sidan bergen och ser ett antal bergsvägar, så jag tar en titt här helt enkelt. Shooter har visuellt på en större väg här. Shooter, tally, LA-39. Jag säger det igen, Shooter har tally på LA-39. Luftburet, okänt hot. Shooter går in och tar det. Jag tror jag ser någonting på den stora vägen till min höger också, så ta en titt åt det hållet. Vilken är din position och vilket är din höger? Nuvarande kurs 3-3-0. Och L-39 är borta. L-39 är nedskjuten. Skippa visuellt på en längre. Vägen har powerlines bredvid sig. Kolla den. Shooter ska bekräfta kontakt med konvojen. Bra. Jag fortsätter skjuta på L-39 här. Den verkar fortfarande luftburen. Han sköt ut sig. Se till att vi får lite folk som kan snacka med den jäveln. Mayday. Jag har inga landningsställ ute. Så det här blir en nödlandning. Ha kul. Uppfattat. Shooter registrerar första nedskjutningen i MB-339. Visuellt på konvojen. Hur bra glider det vid sidan av banan? Fråga, anfaller vi konvojen eller hur gör vi? Vi har skickat ut en patrull mot den, så att vi behöver bara stoppa den. Ha koll på den. Så att behöver vi ens stoppa den? Nej. Okay. Den är oeskorterad. Ja, jag ser det, och det som är civila fordon så. Shooter bränsle 800 kilo. Vision bullkannar på bana 27. 6. Ser där nere. Ja. Jag tror jag ser din nedskjutna L-39 här, Jonathan. Shooter. Brinner här i alla fall ute i. Alltså, kom igen. Vartifrån utgick patrullen förresten? Bandar länge. Okej, så det är en intercept med andra ord. Precis. Ska se om jag kan få visuellt på den patrullen.
power lines, ja. Jag testat en request repair. Kanske ändå. Det är bara till att planet är avstängt så borde det gå bra. Ja, det står och vänta 170 sekunder. Ja, om det, då borde det funka. Lite synd om LA-25 chaufförerna dock. De besättningarna. De hade nog kunnat vänta sig rätt fina belöningar från kungen om de hade tagit vara på guldet. Nu får de inte vara med. Kungen. Ja, från kungen. Men de jobbar väl inte åt kungen? Ah, eller jag trodde eller 25:orna var armén, men okej. Okay. Ja, eller du menar ja, eller men de jag får ju bara de är inte lego och knäktar som vi är. Nej, men ändå i såna här det brukar finnas skäl att belöna såna sån tjänstgöring i alla fall. För att uppmuntra att inget guld försvinner. Shure har visuellt på 2 eller 3 bilar. Misstänker att de är eget folk på väg från Banalenge för att stoppa konvojen. De kommer av på en sidoväg nu. Så även om den civila konvojen... Även om den riktiga konvojen ser dem. Borde förhoppningsvis inte vara ett problem från deras sida. Ettan har tagit lite träffar också, säger jag. Jag har säkert också tagit lite träffar, det är bara det att de syns inte lika väl. Försöker hänga på Puffin här, men det... Ja, okej. Jag flyger runt här och försöker titta på var konvojen är någonstans. Puffin flyger lite runt. Tvåan har flyger lite runt. Runt om hela staden. Konvojen verkar bryta, så de, nej, de separerade inte, det var bara någon som körde dåligt. Tror du att Halle på handvis? Ja, där kommer de. Det vill säga, anfall inte Hamvis. Hamvis är våra. Det ska vi inte göra. Jag blev bara lite orolig efter att jag hade sagt Halle på Hamvis och så dyker 3 plan ner mot dem. Bam, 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 bam. Det hade blivit en intressant reaktion från huvudpersonen i Eriks lilla drama där. Carl Bleeder är jätteglad. Riktigt Tintin moment där. Ja, han visar ner kämpade. Bra jobbat. Det finns vissa Tintin moments som verkligen är odödliga och som man aldrig tröttnar på. Det där är ett av dem. Ja, definitivt. Det är ett sånt Vad hände? Mitt plan blev upphissat och reparerat och sen släppte de bara ner det på marken utan landningsställen. Nej. Bästa fäll ut ställen. Kanske hoppar upp på det då. Grön signalljus, jag säger det igen. Grön signalljus. Yes, konvojen är stoppad. De där gränsvakterna i Hamvina lär ju på... Ska vi bara se om det fanns något klirr i kassan då? Om det var ännu en fake så kommer jag skjuta någon. Strålande! Det var suveränt jobbat. Guldet är säkrat. Jobbet slutfört. Hur många lastbilar? Någon som kan räkna? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Puffin's Draw Master Arm.
Samma här, shooter, säkrar, automatkanoner, masterarm och sikta av. Skippa säkert. Shooter begär tillstånd att bassa flygplatsens IL-76. Mission denied. Det var inte dig jag frågade. Jag vet. Frågar du tornet eller? Nej, jag frågar bara, dig. Bara om vi gör det i grupp. Vi kan göra en single file. Någon ligger framför mig och kan gå in först. Så passerar vi helt enkelt på tornet. Battlelight Tower, this is a foreship of display team. We wish to display our glorious skills in flying in service of the king. And we'll be flying over your airfield to display our esteemed guests. That they are men safe. Men samla på ettan nu då. Men jag ser inte vart ettan är någonstans. Men då får leta efter ettan. Jag ser inte ettan heller. Är över hamnen, Bandalenges hamn strax. Okej, okay, så du är bakom mig alltså. Jag försöker bara rapportera in till tornet så att tornet vet vad vi håller på med. Affen kommer runt en sväng här över Bandaläng här. Jag ligger på 1500 fot och cirklar över Bandalenge. Shuro kommer in ovanifrån så att ni vet om det. Skippy ligger bakom ettan. Shuro har brutit in bakom ettan. Vi är bra samlade. Jag är inte med. Varför är inte med? Men jag kommer runt över hamnen nu. Här ser jag ett plan som flyger förbi. Ja, vi ligger väl på... Kommer in över stan här nu och flyger bort mot flygplatsen. Ja, du kan flyga in runt in mot oss här. Där ligger ni, nu ser jag. Kommer runt oss ett tag till. Ta gena i svängen så kommer. Jag tycker det svåraste med det här, det är liksom att visuellt se var saker och ting är någonstans. Det har jag fortfarande inte riktigt lyckats få snurr på. Det tog väl en halv kampanj, eller en hel kampanj för mig. Ja, 2-7, är ni med eller? 2 är med. Ja, 7 ligger bakom ettan. Vi är in mot fältet. 95% gas. Dyker. Banda Bailey Tower, this is display group. We will commence overflight for our esteemed guests at this time. Over. It's the Chirpua Falcons! In the leadercraft, Major Airfigs. In the second aircraft, Lieutenant Shooter! Här står IL-76an här. And now the Falcons will perform the team loop-de-loop! Någonting sånt, ja. Det här kan inte sluta väl. Jag bara tänker på Thunderbirds här, och inte riktigt den positiva rollmodellen. Uppåt sjuan! Det är lugnt. Jag lyckades följa sjuan genom... Jag följde faktiskt sjuan genom hela den där, så... Varför ligger på 480 i bränsle? Shuro ligger på 673 bränsle. Men flygningen till Kish kommer inte direkt vara slitsam i det avseendet. 270 grader, 40 miles. Jag
tror jag ligger före er faktiskt. Det gör det nog. Ja. Vad hade hänt om jag hade landat där då? Nej, då hade du bara landat. Men du hade räddat skrovet. Ja, fast det är ju hyfsat. Inte... Floten eller något. Nej, du reparerar. Så är du reparerad. Då är det räknas det som fixat. Jag har ju perfekt läge att filma eran approach. Menar ni jag lägger mitt plan på ryggen en gång till? Jag ska försöka inte göra det. Byggde upp en sån här mission. I mission är det där liksom startar så här 5 miles ut och sen så flyger jag in helt enkelt och gör landning på landning på landning på landning. Ganska bra träning. Den modell jag känner mig väldigt skyldig över dock, det var en gång där jag fick en SK60. Som kostade någonstans 250 kronor. Den misslyckades jag helt att bygga ihop. Så. Men det är inte så konstigt, för det var förmodligen Maribox 172. Det var det den nog. Den är inte sådär jättelätt om man vill få den bra. Nej, och... Hur ser du på banan? Varför ligger på 190 i bränsle? Kan jag komma runt? Ja, det är ingen panik. Det... Shooter har men, gjort en aningen... halvknepig landning på andra banan. Men högra banan är blockerad. Okay. Tar vänster banan. Skipper går ner bakom shooter nu. Jag har jag har ett gäng tekniker här som ska byta däck här så jag kan börja rulla igen. Det var någon som... Det gick inte så bra. Nej, jag ser det. Det står lite upp och ner bakom mig. Så ja. Jag hade velat se det där från din synvinkel för att det såg ju ganska bra ut fram tills det började studsa. Jag såg att alltså, flärpa runt där liksom. Ja. Jag vet inte vad som händer. Ändå vad du har för sjunkhastighet. Sinkrate. Ja, nu är det paff i mars. Ja, vi ser om jag kan... Jag kommer in snett här. Ja, men det är... Värst är att när jag övar själv och landa liksom gång på gång på gång, då kan jag landa, göra så här skitsnygga trepunktslandningar. När jag ska landa liksom, när ni tittar på, då är det så här... Ja, känner ingen press. Nej då, absolut inte. Banan är i alla fall ren. Shooter har stigit av. Så det är bara att landa.